Eagle Eye Cherry While Away heter låten. Nu alla masar och kullor heter det där ute. Dags att lyssna lite extra noga, för vi har en engelsman på tråden här som behöver er hjälp för att integreras. För vad innebär det egentligen att vara svensk? Vad gör man och vilka värderingar finns? Det här tar Thomas Sprag Nilsson reda på just nu i något som började som en diskussion med svenska frun hemma över middagsbordet och slutade i en bucket list, alltså en lista med saker att göra för att just bli svensk och förstå det svenska samhället. Nu kommer han till Dalarna för att bland annat fira midsommar och äta falukorv, saker som såklart då står på listan. Hallå Thomas! Hej! Du har en så kallad bucket list över saker att göra för att bli svensk. Becoming Swedish heter projektet. Varför gör du det här? Jag är en britt som bor här i Sverige. Jag vill stanna kvar och jag vill ha en EU-pass. Men det är någonting mer. Jag vill gärna förstå vad det menar att vara svensk. Så jag frågade min fru, vad behöver jag veta att förstå den svenska attityd och kultur? Så vi började skriva en liten list som nu kallar jag min Becoming Swedish Bucket List. Och lika saker till jag ska testa att äta eller platser jag ska besöka och så vidare. Och sen jag frågade Twitter, det är samma sak. Så ja, vad ska jag göra? Mm. Och sen fick jag 100-tals svar. Och det var jättetrevligt. Och jag slutade när jag hade 73. Jag bara säger stopp, nu räcker det. Och kanske jag kan börja med lite integrationsprojekt som är mindre att jag gör kul saker och mer att jag försöker göra olika saker med olika svenska och lära från dem vad betyder från deras perspektiv vad betyder att vara svensk. Och nu kommer du då till Dalarna. Varför då? Jag kommer till Dalarna eftersom det var flera saker som känns lite Dalarna-specifik. Typ till exempel besökade Falu gruva och testa falukorv. Vilken kan vara lite svårt för mig eftersom jag äter inte kött. Men det är inte jag som har skrivit listan. Jag hörde väldigt mycket om hur man firar midsommar i Dalarna. Och det är en helt stor grej. Och alla har sagt mig om du vill göra någonting runt midsommar, då måste du åka till Dalarna. Men det finns flera saker på listan som jag tänker jag ska försöka göra när jag kommer till Dalarna. Typ till exempel, jag hörde att folkracing är en stor grej i Dalarna. Så ja. Jag jättegärna hittar någon som kan visa mig den här svenska idrott. Jag har inte varit längre nördigt i Sverige än Uppsala. Så Dalarna ska bli lite extra för mig. Men jag ska resa till Kiruna i juli och besöka Treriksröset. Så jag försöker se mer och mer av landskapet i Sverige. Ja, det låter bra att ta sig lite längre norrut. Men så att du kommer till Dalarna kring midsommar. Det blir midsommarfirande, falukorv, falugruva bland annat och folkracing. Hur blir det här då? Det låter kul. Ja, om jag kan planera att hitta tid för allt, det blir jättekul. Och jag hörde väldigt mycket om hur Dalarna ser ut. Det ska bli jättespännande att se. Jag kan också berätta att det står på min lista att jag ska titta på ishockey, vilken jag har gjort här i Stockholm. Men jag har tittat på en match mellan AIK och Leksand. Jag tittade på matchen med en kollega som kommer från Leksand och nu har jag bestämt att efter matchen jag ska störa Leksand. Så det kan vara spännande för mig att komma till Leksand och säga jaha, det har också min ishockey-team med. Det är klart, det låter ju hur bra som helst. Men du sa det, du vill ha hjälp från människor i Dalarna nu att genomföra de här sakerna, eller hur? Ja, absolut. Jag vill jättegärna träffa människor i Dalarna och hjälpa mig att göra saker på min lista så jag kan prata lite med dem
och lära från dem varför det här är viktigt att veta och, eller besöka för att förstå svensk kultur. Och vill du som lyssnar hjälpa Thomas med hans bucket list, kanske lära honom om folkrace eller falukorv, hör då av dig till honom via hashtaggen Becoming Swedish på sociala medier eller skriv ett mejl till hinklista@gmail.com. Hinklista alltså som i bucket list fast på svenska. @gmail.com. Thomas Bragg Nilsson alltså, som har en bucket list för att bli svensk. Tack så mycket för att jag fick prata med dig och lycka till. Ja, tack själv.